Okej, hörni, vad i helvete? Jag sitter här och redigerar min nästkommande video. Och så ringer min telefon och det är skyddat nummer. Jag svarar. Och det är Olof K. Gustafsson som ringer mig från en insmugglad telefon i ett fängelse i Spanien. Jag spelade in hela samtalet. Jag vet inte om det blev en 40-50 minuter långt. Alltså jag är fortfarande i chock. Är det här någonting ni hade velat ha på YouTube? Är det någonting som är intressant? Jag är fortfarande, alltså jag är chockad. Av alla människor så ringer han mig. Och han sa också det i den här videon att... Alltså det är ingen annan han vill ringa. Utan han ville bara vara med på min kanal och prata ut. Vad tycker ni? God morgon allihopa. Jag ser ut som ett jävla skogstroll. Redigerade hela jävla natten. Men... som jag sa igår, jag var väldigt chockad när Olof K. ringde, så att jag kanske inte ställde de absolut bästa frågorna. Det blev så här, wow, jag har Olof här framför mig, vad fan ska jag ställa för frågor liksom. Och han var ju också lite stressad där med telefonen och att någon snut skulle komma in och ta telefonen och så vidare. Men jag sa till han där, för han ringde upp senare igen, eftersom att mobilen då dog. Så han sa till mig att... jag kan ringa upp om en vecka igen, be dina följare ställa de frågorna de vill. Så jag tänker att ni, om ni har någon fråga till Olof, ställ dem här. Så ska jag skriva ner dem och så ska jag fråga honom det ni undrar. Om han ringer tillbaks till mig om någon vecka eller två. Så ställ frågor här. Ja, jag vill också förtydliga att den intervjun jag gjorde med honom igår kommer fortfarande komma upp på YouTube. Men... jag själv blev inte jättenöjd med den för att jag som sagt var väldigt chockad över samtalet och var inte alls förberedd på det, så jag hade inga direkt bra frågor. Så det blev ganska stelt enligt mig. Och även om det var gamla Olof som ringde så var han lite annorlunda. Han var lite mer chill, lite mer laid back. Jag fick nästan dra ur honom svar. Han svarade väldigt kort liksom. Det var inte den här liksom Olof K. back in the day som gasade på som en bil och man inte fick en syl i värdet liksom. Så att det var en liten, ja, det var en väldigt speciell, ett speciellt samtal. Därför tänker jag att ifall han ringer upp igen så är vi mer förberedda. Så. Jag ger uppmärksamhet till Olof K. Och man kan fråga sig varför då. Clue. Ska du massera stora Olofs rygg? Ska du få Olof att känna sig trygg? Varför? Clue. Du håller på att tappa sinnet nu. Nu måste vi snart ringa till din fru. God afton allesammans och varmt välkomna tillbaka till Rask. Hörrni, vilket jävla intro det blev. Jag hoppas att du följer mig på Instagram där jag heter RealRask i ett enda ord. Och sen skulle det betyda otroligt mycket för mig om du gillar mig och känner att fan, det där är en kille vars prylar jag vill sponsra. Då går du in på Memo och så beställer du en hälsning från mig, en utskällning, ett livsråd. Många frågar, vad kan man beställa? Du kan beställa vad fan du vill. Ett livsråd, ställa en fråga. Du kan en hälsning, en motivation. Jag kan skriva en låt till dig. You name it, I got it. Och jag lägger ner krut, hjärta och själ i det. Det ska ni veta. Hörrni. Idag är det dags att prata om Clue igen, för att igår så delade han med sig av det som ni såg i introt i början på sin Instagram story. Och jag tänkte att vi ska prata lite grann om det idag, av flera olika aspekter. För det är mycket som inte riktigt går ihop och det är mycket som är konstigt och det är mycket som också inte riktigt kanske stämmer. Först och främst, Olofs situation.
Tryck tummen upp förresten, lämna en kommentar när videon är slut och prenumerera. Dela jättegärna videon också. Men framförallt, tumma upp och kommentera. Jo, Olof K:s situation ser ut så att han sitter just nu häktad i spanskt fängelse och har så gjort sedan i december 2023. Vilket nu är 6 månader. Eller var det januari? Ja, men det är väl drygt ett halvår som Olof K. har suttit häktad. Olof K. diskuteras det ifall han ska bli utelämnad till USA nu. Och det vill inte Olof, för att där riskerar han, jag vet inte om det stämmer, men det har man ju överallt, att det är flera tusentals års fängelsestraff. Alltså förstå det. Han ska alltså sitta i fängelse lika länge till i framtiden som det var bakåt i tiden som fucking Jesus levde, och lite längre. Så länge ska han alltså riskera att sitta inlåst. Det är det som sägs. Det är det som är ordet på stan. Han riskerar i alla fall att sitta i fängelse hela sitt liv i USA. Och för den sakens skull så vill då Olof K. nu komma hem till Sverige. Olof K. har försökt med flera olika saker för att komma hem till Sverige och bli skickad hit istället och få ta sitt straff här istället för i USA. Ska vi då ha en sak i åtanke? Olof K. vill nu komma hem till mamma. Olof K. har suttit och sagt att han är ingen gangster, det finns ingen kriminell verksamhet, fast han ändå mellan raderna har sagt att i princip att han är den mest kriminellaste av de kriminellaste jävlarna som jävlar i mig kan vara jävligt kriminella, om ni fattar vad jag menar. Det är precis det han insinuerar mellan raderna, samtidigt som han säger att det inte finns något fuffen så konstigt så här. Okej? Olof K. har suttit och beklagat sig över var enskild jävla svensk och hur patetiska de är som bor i våran bubbla och här kan vi stanna och vi kommer aldrig komma. Ni vet ju, han har pratat så jävla illa som det bara går om Sverige. Så att vill Olof komma hit av rätt intentioner eller av egoistiska skäl? Ja, han tar ju stolthet i att inte betala skatt i Sverige och inte vara skriven här. Han har sagt att jag bor inte i Sverige, jag flyttar utomlands, världen är mitt hem. Men nu vill han komma hem. Komma hem då. Men det är inget two-faced shit, mannen. För Olof K. han stands his ground for better and for worse och löper linan ut. Nej. Hade det varit så hade han suttit och hållit käften och ruttnat nu. Men nu vill han komma grinandes hem till mamma. För att nu var det inte kul längre. Clues situation. Och sen sitter han i Spanien då. Olof K. tror säkert att han fortfarande är den stora... Hör ni, min röst börjar försvinna nu när jag börjar bli försvinna. Olof K. tror säkert att han fortfarande är den stora snackisen här hemma i Sverige. Hörrni, jag glömde säga en grej i början, för jag är så jävla stressad nu och spretig. Jag spelade in en nyhetsvideo. Och jag har skannat verkligen, men folk är på sommarledighet och det händer inte så mycket. Jag har till och med letat Good Times-nyheter, men videon blev bara 7 minuter lång. Så att vill ni att jag klipper ihop den och släpper den ändå, eller vill ni att jag sparar den? För att det är nyheter, lite som att Mauri är fri från TV4, versus tillbaka, italiensk polisbil i Sverige, ingen vet varför, Samir och Viktor släpper låt med Fröken Snusk och Jetline monteras ner. Det var det jag fick ihop liksom. Och jag följer så gott som varenda influencer på min Rask News-sida, så den finns redo att släppa. Jag ligger inte på latsidan där, det är bara det att jag tycker inte att den höll måttet och den blev för kort, så att det är upp till er, vill ni ha den eller inte. Men i alla fall, Clues situation då ser ut så att han har varit på en stadig nedgång ett tag nu på YouTube. Han har tidigare haft Arman har skött Instagrammen och allting, och det märker man ju för att nu står Instagrammen still. Han har blivit Swedish Family istället, inget negativt med det, men det är ju inte hans nisch. Han har laddat upp content med familjen och barn, och det är efter att han har benämnt sig Göteborgs tidningar som deras största nyhetsmedia och sånt där, jag vet inte fan. Men precis när det börjar hända, att han börjar uppmärksamma som en stor nyhetskanal, så börjar folk ruttna på honom verkligen och hans sätt så här. Än idag hör folk av sig till mig, till och med be mig analysera hans nyheter, för att de vill inte ge klovisningar. Och det kan man ju klart och tydligt se och förstå, alltså det går inte bra för Clue. Och Clue har varit jävligt irriterad hela våren nu på Anjon. Och det har man ju verkligen märkt, för han har gjort långa stories, och på hans Instagram, det vet ni, jag ska se om det ligger kvar. Där har han ju till och med fäst en story som heter Idioten. Ja, den ligger till och med kvar. Om vi får zoom där. Kan vi ju se Idioten och så sekten och alltihopa. Så att Clue, trots bättre vetande, har alltså låtit de här grejerna ligga kvar.
Idioten Annie och såna här saker. Jag har verkligen varit trött. Då gjorde han en video om den här på Bauan då, som hade uppmärksammat analyshass och att det ska vara en scam och såg sin chans. Och det var ju inte för att Clue genuint tycker att folk inte ska spendera sina pengar hos analyshasse, utan det var ju för att Clue var sålt det på Annie och ville åt Annie. Och det är inte analyshasse Clue vill sätta åt, det är Annie. Och det är uppenbart, och då gjorde Clue en video där han pratade om det, och då tycker Clue det är konstigt sen att ingen pratar om Bauan och hans bevis, utan att alla pratar om Clue istället. Men det är för att saken är uppenbar. Clue är salty på Annie och såg sin chans att trycka dit honom. Och beviset på att Clue inte har något problem med att Annie sitter och pratar om analyshasse är helt enkelt för att Clue marknadsför kasino utan ens licens i Sverige, där man på en sekund kan spela bort 10-20 gånger mer pengar än vad du gör av hos på analyshasse på en månad liksom. Då hade ju inte Clue pushat det kasinot om det hade varit ett riktigt hjärtbesvär för honom. Så därför är det ju uppenbart att han gör det. Bara för att han är sålt det på Anjo och samtidigt skaka upp lite drama och då få visningar och kunna få sparka igång algoritmerna igen och kunna komma igång. Men det funkade inte riktigt. Clue har tidigare uppmärksammat bara problematiska personer på sin kanal. Han har intervjuat Linnea. Han har intervjuat Krippa. Han har intervjuat Olof. Han har intervjuat, tror jag, Lokal. Han har intervjuat El Lobbo. Han har gett alla de här människorna utrymme att tala och sprida sin bokstavligen dynga, lögner och skit om andra på sin seriösa stora nyhetskanal störst i Göteborgsområdet. Clue behöver någonting drastiskt och det är nu. Olof behöver nå ut i Sverige. Clue behöver ha visningar och drama och att någonting ska hända för att sparka liv i saker och ting. Med den informationen, mig och er tillhanda, så ska vi nu få ta del tillsammans av Clues story. Spetsa öronen och lyssna noga nu. Okej, hörni, vad i helvete? Jag sitter här och redigerar. Nu ska vi debanka det här, varför det här inte är sant. I nästa kommande video. Och så ringer min telefon och det är skyddat nummer. Jag svarar och det är Olof K. Gustafsson som ringer mig från en insmugglad telefon i ett fängelse i Spanien. Vi börjar där. Clue sitter och redigerar sin nyhetsvideo i godan ro. Då ringer hans telefon. Då är det ett anonymt nummer, dolt skyddat nummer, vad man säger. Clue svarar av någon anledning. Clue brukar inte svara på dolt nummer. Och det vet jag, för att jag har under flera år förr i tiden ringt till honom. Ja, han hade ingen aning. Ringt upp honom. Ja, Mikael. Håll på sådär, så bara förskoj. Jag vet inte varför, jag är dum i huvudet. Jag är sjuk, det är så jag håller på med mina vänner liksom. Och på den tiden var jag och Clue vänner. Han hade ingen jävla aning om att det var jag. Eller så hade han det, men jag ringde alltid från dolt. Och till slut så slutade han att svara. Så att han brukar inte svara på dolt nummer. Och det har jag first hand experience om. Men i alla fall, Clue svarar då. Och då är Olof K. som ringer till Clue från en insmugglad telefon i spanskt fängelse. Då har alltså Olof K. suttit häktad i ett halvår. Men han har fått en telefon insmugglad. Finns Clues nummer inlagt i luren från början då? Och vem har det? Eller är det så att Olof har fotografiskt minne och sen över ett halvår tillbaka i tiden har med avsikt memorerat Clues nummer i sitt huvud för att det här kommer jag att behöva? På något sätt så måste ju Olof K. få tag på Clues nummer. Hur gör man det när man sitter inlåst i Spanien? Kan det vara så att kanske Svetlana har kontaktat Clue? Eller att Clue har kontaktat Svetlana. För att Svetlana får ju träffa Olof. Hon har ju själv berättat på sin story att de får träffas och ha vuxenmys. Och det finns speciella rum för sådana saker. Och de får träffas och prata och sådana saker. Och jag följer Svetlana på Instagram. Man kan ju bara DMa henne. Så på så vis kan ju Clue kommunicera med Olof. För hur troligt det här är att Olof K. får en telefon insmugglad i spanskt fängelse. Hur får han tag på Clues nummer? Varifrån får han tag på det? Utan på något sätt, story doesn't add up. Det är inte som Clue säger. Det har gått till på något annat sätt. Clue satt inte bara en dag och redigerade sin video och sen så ringer ett dolt nummer. Det är klart att Clue har en print på att det är ett dolt nummer som har ringt honom, för han ringer från ett spanskt fängelse och därifrån är det väl ett dolt nummer. Men på något sätt har Olof då fått Olofs nummer.
Min största, vad jag tror att det är Svetlana som har försett honom med numret. Och jag tror kanske inte att det är en insmugglad telefon. Jag tror kanske att Olof får sitta och ringa eller prata eller någonting sånt. Eller så är det en insmugglad telefon. Men på ett eller annat sätt så har ju Olof fått tag på Clues nummer. Alternativt så är det så att Olof har själv bett Svetlana att kontakta Clue. För att Olof vill nå ut. För att så här är det. Olof sökte och har själv erkänt brott i Sverige för att han vill bli liksom dömd här och ta sitt straff här. Men svenska regeringar var så jävla savage och sköna så att de bara, det finns inte bevis på någonting du har gjort. Skicka honom till USA. Olof sitter och Svetlana säger också att Sverige är ändå hans land och han kommer ändå från Sverige. Han har sagt att det är inte mitt land. Jag lämnar Sverige för länge sedan. Jag har inga antaganden i Sverige. Jag har inga verksamheter i Sverige. Jag betalar ingen skatt i Sverige. Vad fan ska han då hit och göra? Och brotten har ju då inte ens begåtts då i Sverige. Men han vill dömas för brott i Sverige så att han försökte då att genom sin advokat erkänna brott här i Sverige. Men ingen åklagare plockade upp det och ingen förundersökning påbörjades och inleddes och det blev ingenting med det. Och då gick Olof ut och tyckte att det var jävligt beklagligt att hans eget hemland kan behandla honom så här. Efter allt han har sagt och uttryckt om inte bara Sverige som land utan oss som bor i landet också. Så att det är inte mer än rätt och det är ju jävligt rå karma och vilket jävla öde egentligen att landet och invånarna han har pratat som mest piss om är de han behöver som mest nu. Och då får han inte liksom. Så att Olof är jävligt desperat. Han sitter nu i Spanien och tror att han eventuellt ska få sitta för resten av sitt liv och kanske lite till i fängelse i USA. Olof har väl nu börjat överväga alla möjliga tänkbara vägar han kan ta. Vem är lättast att manipulera på hela jävla YouTube-Sverige och kunna prata? Ja, Clue. Det är väl fan i mig perfekt. Och det är väl klart att han inte ringer till lokal. För han ringer Clue. Där kan han... Klart han ringer till Clue. Olof har ju även Olof har ju även snärjt upp Clue, fukta upp han lite grann i skrevet så att han är fuktig och glad. För att Olof har ju sagt att den enda han vill ringa är Clue. Alltså lyssna, vi fortsätter lyssna nu. Jag spelade in hela samtalet. Jag vet inte om det blev en 40-50 minuter långt. Alltså jag är fortfarande i chock. Är det här någonting ni hade velat ha på YouTube? Nej, nej. Ge inte Olof K. Gustafsson den uppmärksamheten och den luften att ens ha en chans att liksom, för det han gör det är att spinna nät i folks huvuden och få folk att tro på det, för han är en manipulatör av rang och han kan tala. Då ska alltså Olof få utrymme över 50 minuter på Clues kanal där han ska få mediautrymme och tala, där kanske 100 000 plus människor kommer att se det här och några av dem kommer tro honom. Ge honom ingen luft. Alltså Olof K sitter där han ska, han är inlåst, han är glömd. Låt honom sitta där, låt de saker han har sagt eka i hans huvud för all framtid och låt honom sitta där och fundera. Han letar genvägar att ta sig hem nu. Han tror inte att det är inte för inget som han har suttit häktad i ett halvår. Och det är inte för inget som han riskerar fucking 2 500 år i fängelse. Ge honom då inte utrymmet att ens ha en chans att manipulera sig tillbaka då. Det är någonting som är intressant? Nej, det är inte någonting som är intressant. Det finns ingenting mer att säga gällande Olof K. Gustafsson eller hans situation. Han sitter där han ska. Låt honom sitta där. Låt honom sitta där. Jag är chockad av alla människor. Så det... Han sitter med ett jävla leende också, ska ni veta. Ringer han mig? Ja, det har ni ju sett. Av alla människor ringer han mig. Ja, men vet du varför då? Det kan du väl för fan räkna ut med halva ringmuskeln i sömnen. Och han sa också det i den här videon. Att... Ja, men vad sa han Clue detta? Alltså, det är ingen annan han vill ringa. Utan han ville bara vara med på min kanal och prata ut... Vad tycker ni? Nej, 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 nej. Släpp inte det här Clue. Släpp inte den här videon. Släpp inte ens den första jävla videon när Olof K ringer dig. För att Olof K har pratat i timmar, i timmar, i timmar. Vad ska komma ur hans mun den här gången? Nej, nej. Alltså det här är en migrän vi precis har blivit av med.
Vem fan vill avsiktligen ha den där huvudvärken igen? Ge honom kalla handen. Här ser ju du en egen chans bara. God morgon allihopa. Jag ser ut som en... Nej! Du är ett jävla skogstroll. Ser ni? Fråga Olof. Är det troligt att den telefonen insmugglar? Han kan ligga i sin cell och prata i en telefon. Han kan ha en fucking Q&A. Jag tror att han sitter i en jävla mötesrum. Du har fått en timmes telefontid här. Ring klutten. De har sett till innan på något sätt. Försett Olof med numret han ska ringa. Det ringer i Klos nummer från ett dolt nummer. För att hej, det är från Spanien, från ett fängelse. Klos svarar för att han vet att det är Olof som ska ringa. För att han har försett Svetlana med sitt nummer som hon ska ge till Olof. Och nu ska de båda dra vinning av varandra i situationen de befinner sig i. För att bättra deras båda situationer. Två rötägg ska utnyttja varandra i en jävla situation. Fråga Olof. Nu ska han ha en frågestund med Olof K på sin kanal. Varför då? Tror du att han kommer svara sanningsenligt? Till vilken jävla nytta ska en frågestund vara? Är du kåt? Redigerade hela jävla natten. Men som jag sa igår, jag var väldigt chockad när Olof K ringde, så att jag kanske inte ställde de absolut bästa frågorna. Det blev så här, wow, jag har Olof här framför mig, vad fan ska jag ställa för frågor liksom? Så att, aha, det var så Olof ringde. Fy fan vad konstigt. Klo sitter och redigerar, ser att det ringer ett hemligt nummer. Klo svarar. Då är det Olof K som ringer och säger, hej, ställ mig frågor. Nu har vi frågestund från fängelset i Spanien. Doesn't add up, tycker jag. Och han var ju också lite stressad där med telefonen och att någon snut skulle komma in och ta telefonen och så vidare. Men jag sa till han där, för han ringde upp senare igen. Eftersom att mobilen då dog. Ja, så att mobilen dog. Han kan också ladda den då. Inte nog med att någon har smugglat in en telefon, utan någon har även smugglat in en laddare. Man blir alltså visiterad och såna här grejer då, innan man ska komma in. Men någon har smugglat in en mobiltelefon och en laddare till Olof i fängelset där han sitter häktad då. Och, ja, så han sa till mig att jag kan ringa upp om en vecka igen. Be dina följare ställa de frågorna de vill. Be dina följare ställa de frågorna de vill, för att ni alla ska titta och få svar från Olof. Maximal exponering för att han vill nå ut med sitt hjärntvättande skit. Släpp inte det här, utan släpp Olof. Låt han vara. Låt han ruttna. Blocka det jävla numret. Vad ska du med honom till? Ta inte i honom. Ta inte i honom. Så jag tänker att om ni har någon fråga till Olof, ställ dem här. Nej, gör inte det. Och även om ni ställer en fråga, så är det till vilken nytta? Han kommer inte svara sanningsenligt ändå. Det kommer dravel och skit och manipulerande bajsklutt bara. Så ska jag skriva ner dem och så ska jag fråga honom det ni undrar. Om han ringer tillbaks till mig om någon vecka eller två. Så ställ frågor. Jag vill också förtydliga att den intervjun jag gjorde med honom... Alltså, usch. Klo... Han, fan vad ful han blev i mina ögon nu. Usch, det ser ut som han luktar illa med. Det här är inte klädsamt. Det här klär inte ens dig. Jag kommer fortfarande komma upp på YouTube, men... jag själv blev inte jättenöjd med den, för att jag som sagt var väldigt... Nej, men ändå ska du släppa den. Släpp den inte. Du är inte nöjd. Olof behöver inte luft. Skit i den. Ja, men chockad över samtalet och var inte alls förberedd på det. Så jag hade inga direkt bra frågor. Så det blev ganska stelt enligt mig. Så att likt Krippa... Alltså, kommer ni ihåg att Krippa själv berättade i en vlogg att han har ansökt om att få träffa Olof K på anstalten? Vad är det de här problematiska människorna ska med Olof K till? De hatar ju för fan varann. Krippa och Olof får skiva han som pesten, men Krippa ska ansöka om att få träffa fanskapet. Varför söker sig de här till varann? Och även om det var gamla Olof som ringde, så var han lite annorlunda. Han var lite mer chill, lite mer laid back. Jag fick nästan dra ur honom svar. Ja, det är ju något nytt. Det har man inte fått göra tidigare.
han svarade väldigt kort liksom. Det var inte den här liksom Olof K back in the day som gasade på som en bil och man... Nej, för att det var Olof K som trodde att han kunde sitta och säga vad fan som helst och var untouchable. Han har väl blivit lite humbled och förstått saker och ting att fan, jag kommer ruttna i evigheternas evighet inlåst. Det vill han ju inte. Nu vill han nå ut. Ge honom inte det. Fick en syl i värdet liksom. Så att det var en liten, ja, det var en väldigt speciell, ett speciellt samtal. Jag tror att alla samtal med Klo är speciella, om jag ska vara ärlig. Därför tänker jag att ifall han ringer upp igen så är vi mer förberedda. Så. Det är Clueless Swede i sin renaste form som söker drama, och nu går siffrorna ner och då söker man sig vidare. Alltså jag tyckte att det har varit skönt. Så här, lugna sig lite grann. Kripp har blåst över och folk vill att ja, du kan du analysera hans video. Alltså igår, jag har inte sett den. Jag bad Anjo titta på den. Jag ska säga, jag bara, är det här någonting som jag ens behöver bemöta eller besvara? För jag orkar inte mer Krippa nu. Alltså jag kräks som jag hör hans röst. Jag kräks om jag ser honom. Är det bara något nytt skit som jag måste bemöta? Så jag är det. Men är det bara... Han bara, nej, du behöver inte ens se den. Det är mest clickbait. Han sitter och imiterar dig i några minuter i början och sen så är det en reaction-video. Fast hela videon är döpt till mig. Och att jag ska bli dömd för förtal. Så har han liksom ändå inte döpt någonstans i videon, förstår man inte att det är en reaktionsvideo, utan man tror att hela videon handlar om mig liksom. Så han klickbetar sig med drama när siffrorna går ner. Jag tyckte det var skönt. Så här, men nu är det lite lugnt, nu kan jag göra videos med magmysmannen som jag har tänkt och påbörja det och så här. Och det kommer även att komma ett avsnitt med Säga Svär. Det har Loa berättat för mig. De kommer släppa det. De har intervjuat den här jävla tjommen. Vad fan hette han nu? Kommer inte ens ihåg vad han hette. Angående det här. Och det skulle ha släppts igår. Men det kommer väl idag då kanske. Och det tänker jag att jag ska reagera på. Och på tal om det så har jag fått ett spännande mail som rör den saken, men det kommer i en video igen. Det, för det tänkte jag, det är en grej jag ska analysera och reagera på, för det kan bli jävligt kul. Många bara, ge inte honom luft, men jag tycker det är ganska lättsamt, frisk fläkt. Här kommer någon jävel valsa in, tror sig att man vet allt, så här, bitch please, vem fan är du? Sitta och break it down, det tycker jag är nästan lite roligt, även om jag går in för det lite väl mycket i situationen. Men det är en liten frisk fläkt. Jag tycker det är skönt, så här, inga fler Krippa-videos, så att det kommer ingen analys på den videon om Krippa, nej. Men Klo, när det drama dalar och så här, då måste han stir shit up och starta skit igen. Precis som Krippa igår. För några dagar sedan sa han, nu kommer ingen mer om Krippa. Om inte han liksom, och då försökte han igen. För att skaka igång, och han vill ju att jag ska göra en video om det här. Och sen sitter han och grinar, Rask har gjort 150 videos. Fan gnäller du för? Du vill ju att jag ska. För varje gång jag säger att nu är det färdigt, då kommer det dagen efter en video på mig. Men vad är det då som har hänt egentligen? Vi läser här lite snabbt på Expressen. Olof Gustafsson fick tillgång till 840 miljoner. Olof Gustafsson påstår i en stämningsansökan att Roberto Escobar, bror till ökände knarkbossen Pablo Escobar, gav honom tillgång till ett schweiziskt bankkonto med 77 miljoner dollar, alltså 770 miljoner. Men Gustafsson hävdar att planen att tvätta pengarna gick i baklås när amerikanska polismyndigheter ville göra honom till infiltratör hos Escobar-familjen. De ville att han skulle få Roberto att erkänna att pengarna kom från kriminell verksamhet, säger hans advokat Sebastian Scheiman. I fredags förra veckan lämnade Olof Gustafsson in en stämningsansökan mot svenska staten, vilket Expressen rapporterat om. I stämningsansökan beskriver Gustafsson sin version av händelseförloppet som ledde fram till att han nu riskerar livstid i amerikansk supermaxfängelse och som han vill använda för att bli utlämnad till Sverige. Precis som jag sa det. Och så läser vi här på SvD. Olof K. Gustafsson lämnas inte ut till Sverige efter ett beslut från åklagarmyndigheten. Nu riskerar mannen bakom Escobar Inc. ett långt fängelsestraff i USA. Jag förstår att jag är en ganska hatad person, säger Gustafsson. Olof K. Gustafsson ringer upp SvD från fängelset i Madrid. Precis som han ringer upp Klo då, men nu är telefonen insmugglad. Men han kan ringa SvD och allt möjligt. Han har de här numren bara memorerade i huvudet. Olof K. Gustafsson ringer upp SvD från fängelset i Madrid. Det har gått 4 månader sedan han greps av spansk polis. Han står anklagad för bedrägeri, penningtvätt, urkundsförfalskning och smuggling i Spanien och sa först att han var oskyldig. Senare erkände han dock grovt bedrägeri i Sverige och polisanmäldes av sin egen advokat.
Vad var det jag sa förut? Förhoppningen var att detta skulle få honom utlämnad till Sverige så att han skulle kunna ställa sin förrätta här. Med det sagt hörni, Olof och Clou ser jag det som, och det här var min analys, jag ser det som att de sitter båda i en känslig situation där de behöver varandra. Olof behöver nå ut via Clou, han försöker nå ut via alla, alltså han sitter väl hela dagarna säkert, men det är väl ingen som vill skriva om honom hela tiden. Olof, ni hör ju, det var inte SvD som ringde Olof, det var Olof som ringde SvD. Och då har väl Svetlana kanske fått i uppgift att gräva fram de här numren, eller så har advokaten fixat de här numren. I don't fucking know, men jag tror ju inte att Olof K. har en insmugglad telefon och bara kan Clous nummer i huvudet och ringer, men då tar batterierna slut så han laddar den och ringer upp lite senare. Kan ju vara så, men det låter ju högst osannolikt. Och framförallt så tycker jag att det här är liksom för uppenbart för att inte prata om det. För att jag är helt övertygad om att det så här ligger till. Clou vet att han behöver ett scoop nu. Och han tror att Olof kommer ge honom en sjuhelvetes skjuts. Så Olof vill nå ut. Och då är det ingen annan han vill ha kontakt med än Clou. Hörrni, jag hoppas inte Clou släpper den här videon. För gör han det så är det uppenbart att han bara är ute efter att fiska upp sin egen algoritm igen. Men det kan han väl göra på något annat sätt än att ge en man som riskerar 2050 år i fängelse. Han ska alltså sitta längre i fängelse än vad det var bak i tiden som Jesus fanns. När Olof, det är alltså 20, om 25 år, då ska Olof sitta lika länge. Han ska alltså sitta lika länge som det var som Jesus fanns tillbaka i tiden och plus 50 eller vad fan det nu blir, 20. Hur som helst ska han sitta en lång jävla tid. Vad ska du ge honom utrymme för? Vad ska han prata om? Han har sagt allt, folk är trötta på honom, folk spyr av honom, det finns inget vettigt som kommer i hans mun. Vad ska du ge honom utrymme för och varför? Låt oss alla slippa den där jävla huvudvärken, låt honom bara rinna ut i sanden och bli glömd och sitta och ruttna i fängelse där han hör hemma. Helt enkelt. Hörrni, det var allt för idag. Låt mig i kommentarsfältet veta vad ni tycker och tänker angående detta. Glöm inte att tumma upp videon, dela den överallt och följ mig på Instagram. Realask är ett enda ord. Podden, kusligt, rysligt och mysigt. Memo, helvete vad bollar det i luften. Hörrni, jag försöker fånga dem alla. Ta hand om varandra så ses vi nästa gång.